Och nu tänkte jag spela in en film med bara en massa lösta slumpade exempel, och jag tänker använda mig av den här länken som jag har gjort som finns på ert frontrum. Och den här gången är du intresserad av att beräkna symmetrilinjens ekvation algebraiskt till att börja med. Och sen tänkte jag ta några beräkna koordinaterna för vertex. Låt oss börja här då. Hur gör man om man har en funktion givet på ett uttryck och vill bestämma symmetrilinjen? Jo, man tänker sig att man löser ekvationen som fås då man ställer upp f av x lika med 0 och börja lösa den. Och det innebär i det här fallet 3x2 minus 6x minus 9 lika med 0. En andra gradare som inte är i normal form. Vi måste se till att dela på 3. x2 minus 2x minus 3 lika med 0. Normalform, perfekt. Då är det bara att PQa. Siffran framför x är minus 2. Dela på 2. Och byt tecken. Och nu påstår jag att vi har all information vi behöver. Eftersom symmetrilinjen ska vara mittpunkten. Exakt hur mycket vi ska gå åt höger och vänster för att komma till nollställena struntar vi blankt i. Vi sökte bara symmetrilinjen och det är precis vad vi har här. Enligt den här grafen kan vi sedan se att den här roten hade troligtvis blivit roten ur 4. Därför att vi har avståndet 2 hitåt, vi har avståndet 2 hitåt. Det kan vi för skojs skull testa. 1 i kvadrat plus 3. Ja, men god damn, det blev ju roten ur 4 som är 2. Därför att det är precis vad den där talar om. Vi står på mittlinjen och så går vi en viss sträcka åt höger och en viss sträcka åt vänster. Vi kör en till. Vi skriver upp minus 1x2 plus 6x minus 5. Vi tänker oss att vi vill lösa den lika med 0 för att bestämma nollställena. Konstaterar att det här är icke-normalform. Vi måste normalforma, dela allting på minus 1. Det innebär i praktiken att det blir samma siffror men andra tecken. Alla plus blir minus och alla minus blir plus. Och sen börjar vi PQa. Minus 6 delat på 2. Ja, det blir plus 3. Plus minus. Och sen struntar vi i det därför att nu var det bara symmetrilinjen vi var intresserade av. Den blir 3. Mittpunkten, mittsträcket blir 3. Sen kan vi gå bakvägen och konstatera att den här roten skulle ännu en gång ha blivit 2. Och det kan vi förstås testa. 3 i kvadrat minus 5. Roten är 9 minus 5. Roten är 4 som är 2. Som en liten bekräftelse på att vi vet vad vi håller på med. Jag tar ytterligare en symmetrilinje. Sen får det vara bra med dem. Minus 2x2 minus 14x minus 20. Vi vill lösa situationen, ekvationen att det här är lika med 0. Konstatera att det här är ingen normalform. Vi delar på minus 2. Då blir x2 glad. Sen får vi plus 7x plus 10 lika med 0. Så när man delar på minus så byter man tecken och sen ska vi dela allting med en 2. Nu är det normalform. Nu kan vi titta på siffran framför x. Där, byt tecken, dela på 2. Och sen skiter vi resten eftersom det var symmetrilinjen vi sökte. Jag tänker målna in den för att visa att det är den där vi är intresserade av. Minus 7 delat på 2 eller minus 3,5. Och det stämde också. Och vi skulle kunna då se att den här roten, om vi nu är intresserade av det, skulle bli 1,5. Så det som står inne till roten skulle då bli 2,25. Om vi nu. Den som vill får gärna testa och se om fortsättningen där leder till en rot som är 2,25. Nu tänker jag överge de här symmetrilinjerna och ge mig på vertex. Men det är ju egentligen samma sak. Och där ser vi att jag har slarvat
För vertex står det inte riktigt, men nästan. Tänket här är precis detsamma därför att vertex ligger på symmetrilinjen. Så x-värdet är symmetrilinjen och y-värdet fås av f av symmetrilinjen. Helt enkelt det vi får, vi stoppar in symmetrilinjen och ser vad det blir för y-värde. Så vi börjar med att ta fram symmetrilinjen. Har vi gjort några gånger nu. Minus 2x2 plus 18 lika med 0. Den där tänker vi oss. Och nu kan man ju tänka att ja, men den här kan vi lösa på annat sätt. Men det tänker inte jag göra, utan jag ska lösa den här med PQ-formen bara för att då är det enklaste sättet att få symmetrilinjen klar för sig. Dela på minus 2. X2 minus 9 lika med 0. Sen titta på siffran framför x. Men det står ju ingen siffra framför x. Då har vi den där situationen. Så siffran framför x är 0. 0 delat på 2 kommer ju förstås bli 0. Sen behöver vi inte bry oss längre. Därför att nu har vi kommit fram till att symmetrilinjen har x-värdet lika med 0. Och då återstår att se vad blev det för vertex i koordinat. Ja, f av symmetrilinjen, det vill säga f av 0, minus 2 gånger 0 i kvadrat plus 18 blir 18. Alltså borde det stå 0 och 18. Och det vi då har räknat ut är vertexpunktens koordinater. Och det stämde jättebra, det är den rödmarkerade punkten här uppe. Jag som färgblind har svårt att se den, men ni andra normalt seende människor kanske uppfattar att där stod, är punkten rödmarkerad med x-värdet 0, y-värdet 18. Låt oss ta en till. Minus 2x2 plus 6x plus 8. Vi vill hitta symmetrilinjen. Så det är första steget, hitta symmetrilinjen. Vilket vi gör genom att tänka oss den här lika med 0. Normalforma, dela med minus 2 alltså. 3 halva, byt tecken. Strunta i resten. Där har vi symmetrilinjen. Och sen y-koordinaten. Ja, då ska vi räkna ut vad vi får om vi stoppar in 3 halva. Och när man har en sån här så vill man oftast behålla bråkformen. Minus 2 gånger 3 halva i kvadrat. Alternativt så använder man miniräknaren. Det går väl precis lika bra det om man föredrar det. Minus 2 gånger 9 fjärdedelar plus 18 halva plus 8. Eftersom jag nu envisas med att räkna med bråk så vill jag göra om allt det här till en gemensam nämnare. Och den nämnaren får bli fjärdedelar. Så vi börjar med här att skriva om det som minus 18 fjärdedelar. Det vill säga den här minus 2 multiplicerat med 9. Minus 18 fjärdedelar plus 18 halvor plus 8. Och nu gör vi om allt till fjärdedelar. Ja, snyggt. Gemensam nämnare fjärdedelar. Typ. Gemensam nämnare 4 borde väl ändå stå. Så här står det minus 18 fjärdedelar plus 36 fjärdedelar plus 32 fjärdedelar. Hur många fjärdedelar har vi? 36 minus 18 är 18 stycken. Plus 32 är 50 stycken fjärdedelar om jag nu har räknat rätt. Och 50 delat på 4, ja, blir det? 25 delat på 4, nej, 25 delat på 2 är 12,5. Gud, en lång visa. Så att vertex i det här fallet ska alltså ha koordinaterna 3 halva och 12,5.
skriver så där. Men nu har jag räknat rätt. Ja, men titta. Herregud. Det blev rätt. Det vi nu har räknat ut är helt enkelt att den här har koordinaterna 3 halva eller 1,5 om man så vill och y-koordinaten 12,5. Tror ni hajade principen även om det blev mycket bråkräkning. Vi tar en till och hoppas att det blir lite mer snälla siffror. Ja, det blev det definitivt. Här kan vi direkt säga att symmetrilinjen x2 minus 4 är lika med 0. Vi kommer ha två nollställen plus minus 2, men nu skulle vi försöka tänka i de här termerna. X är lika med 0. Och så skiter vi i resten. Det här leder alltså till att symmetrilinjen har ekvationen x lika med 0 och y-koordinaten fås genom att stoppa in 0. 0 i kvadrat minus 4 är lika med minus 4. Så 0 och minus 4, det här kanske inte heller var något särskilt talande exempel. Men det stämde ju lik förbaskat med svaret. Här har vi någonting som får bli lite mer allmänt. Som avslutning på det här exemplet med hur man hittar vertex. Vi börjar med att hitta symmetrilinjen. Det gör vi genom att tänka oss 3x2 plus 15x plus 12 lika med 0. Dela rubbet med 3 för att få normalform. Ta siffran framför x. Och så skiter vi i resten. Där har vi den. Minus 5 halva. Den här gången struntar vi i bråkformen. Sen y-koordinaten. F av minus 2,5. 3 gånger minus 2,5 i kvadrat plus 15 gånger minus 2,5 plus 12. Och låt oss göra som man med fördel kan göra. Använda miniräknaren. Vi knappar in det rakt av. 3 gånger minus 2,5 i kvadrat. Glöm då inte bort att minustal i kvadrat ska anges med parentesen runt och sen kvadraten. Annars fattar inte miniräknaren. Då kommer den att ta 2,5 i kvadrat och sen ta det svaret minus. Ett väldigt vanligt och helt onödigt fel. Plus 12 minus 6,75. Så vertex har alltså koordinaterna minus 2,5 minus 6,75. Låt se om detta stämmer. Minus 2,5 minus 6,75. Ja, det ser ut att stämma väldigt bra på den här. Och symmetrilinjen, inte helt oväntat, är x-värdet för vertex. Nu tror jag att jag har kört tillräckligt med exempel för det här. Det är väl bara att önska lycka till. Jag påminner om att den här länken finns ju i fronterummet om man vill prova själv andragradsövningarna, då kommer man hit. Och det finns ju alla möjliga typer av standarduppgifter. Lycka till.